Oh, Flocost. Ägg. Ägg. Dagens frukost. Eller andra frukost. Jag vet inte riktigt. Fil och... Fil och knäckebröd. Hej. Håkan hjälpte mig. Håkan hjälpte mig. Ja, så ni behöver inte stressa. Filmar du nu? Ja. Jag tänkte, hur mår du? Bra. Ja. Har du övat på replikerna? Ja, jag tror det. Okay. Jag är svettig som en gris. Båda! Ja, jättefint. Ser ut som en tårta. Man ser helt galen ut när man sminkar sig. Mm. Ja. Och filmar du nu? Ja, det är ju ganska mysigt här. Det var ju redan tagit av toppen. Nu kör jag. Åh, kan du ha sallad? Jag har en svag känsla av att Håkan glömde salladsdressingen kvar på kartongen. Men det får vi reda på snart. Jag tycker inte om när de serverar varm sallad kall. Nu är det dags. Nu är det dags.